Men, jag tänkte på en sak. Men vi firar så mycket med midsommar och nyår och allt sånt där. Men när våren kommer, det blir alltså ingenting ju. Men det finns ju valborg som är så firande. Det är ju firande. Nej, men det är mycket sån här studentfix och sånt där. Jag menar, det är inte... Jag tycker för att det är för sent också, valborg. För att våren, den kommer ju tidigare. Rent statistiskt så kommer ju våren till Skåne till exempel i slutet på februari. Jag tycker man borde införa en tradition med någon som läste in våren. Du stöter på poster av skyldrande sälj. Du möter patruller av kravlande rötter. Det smattrande solskenet blåser av älg och våren är huller om buller på fötter. En halvfrusen myr stack för formlig panik som väckt av en örfil, ett vilt hokus pokus. Grönt ljus tänder gräset för rusningstrafik med körfil vid körfil av nylackad krokus. Det klipper i grenverk av Tostos lån när titor och finkar beställer om huset. En fjäril slår ut mellan fjädrande strån. En plogfåra blinkar som blank skinn mot ljuset. Töm varje sekund. Den kan aldrig bli tom. Med somt du såg storma förbi dig och somt du han fånga i flykten står hejdlöst i blom. All vårens enorma impromptu. Impromptu. Hej och välkommen. Hey. Vad fint du läste. Vad var det för någonting? Det var Impromptu av Carl Ragnar Girov. Vad betyder Impromptu egentligen? Ja, litet stycke improviserad tillfällighetsdikt. Ungefär överraskande, som våren alltid överraskar oss. Fint. Varsågod och sitt. Tack. Nej, men normalt sett... tack. Normalt sett så kan man faktiskt inte höra att du är skåning. Nej, men det är jag inte heller. Ja, men visste du det? Jag läste dina memoarer och det har vi pratat om. Visste du skåning? Ja, det var då. Vi talade om det, men jag tycker i det här, i sånt här program med en sån oerhörd tittarsiffra så ska man inte sitta och skryta. Ja, det är det här med dialekt. Ja, tack. Jag kan ta en bit. Tack. Det här med dialekter. På den tiden när du startade, då var man tvungen att lägga bort dialekterna när man ska börja över teatern. Ja, det bör man göra nu också. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Det låter så konstigt med låt oss säga en ja, det var en som prövade in på Dramatens elevskola har jag hört säga, som var göteborgare. Och det lät så här. Att vara eller inte vara. Kör, det är frågan. Ja, det kan jag. Ja, just, ungefär följderna. Jag kan förstå då att man måste lägga bort. Och så en Julia direkt. Som är skånska då. Ja. Oh, sträcka ut med gnistorna kring hoven. Det blir så konstigt. Ja, jag kan förstå det. Ja, apropå det här med Skåne. Nu, du är här och du är skåning. Då måste du naturligtvis berätta en rolig historia. Ja, så är reglerna. Men de som kan berätta historier, det är ju du det. Det var en skåning som... han reste till Stockholm. Och för första gången i sitt liv. Och när han kom hem igen så var han mycket stolt över det. Och man frågade honom då, nå, vad har du varit med om nu? Då var det någonting att se där uppe. Oh ja, det var mycket, mycket stiligt, måste jag säga. Jag var ju där, Katarina hissen, och jag var på Tato och så var jag och såg ett stycke på operan. Det hette Lundgren. Och va? Hette det Lundgren? Ja, Lundgren. Nej, du menar kanske ett stycke som faktiskt heter Lohengrin. Ja, på tyska, ja. Det är ett äventyr för teatern, det är ett äventyr för regissören och det är naturligtvis ett kolossalt äventyr också för huvudrollsinnehavaren därför att man
kan så väldigt lätt misslyckas. Det är alltså som att tillsammans bestiga nordsidan av Himalaya. Man har en jädrans stor chans att trilla ner. Och jag tänkte det att om det är någon som ska kunna göra det här så är det jag. Därför att det är nämligen ofta på det sättet när Kung Lear spelas så tar man en gammal skådespelare. Och det går inte därför att denna väldiga läxa och detta väldiga fysiska utspel som Shakespeare hela tiden ställer fram i texten, det kräver en skådespelare som är i sin fulla kraft. Är det här med hans stora sanningskrav som gör Jarl Kulle till en sån stor skådespelare? Ja, du vet, det finns någonting i skådespelarkonsten som är ruskigt ojämlikt. Därför att, och det formulerades av min gamla lärare Torsten Hammarén, som jag tycker att jag lärt mig allt om teater av. Han sa det, skådespelarkåren kan indelas i två kategorier. Somliga ska in och andra ska ut. Och Jarl hör definitivt till de skådespelarna som ska in. Det är ju på det sättet, vet du, som är det märkliga. Och inte ett dugg jämlikt. Fast man har det försökt. Nej, men just det. Men du vet att man har ju också försökt att göra teatern jämlik. Vilket är ju inte ett enda ögonblick. Det är ju på det sättet att du kan ha Andersson stående här framme. Och han fäktar och står i och han gapar och han skriker och han jobbar som en jävel. Och sen så står Pettersson alltså 10 meter längre bort och gör inte ett smack. Och du bara tittar på Pettersson och bryr inte ett dugg om vad Andersson har för sig. Kan du säga vad det är? Ja, det är det där med karisma, det är det där med utstrålning, magi. Det är som någon har sagt, en skådespelare, den riktiga skådespelaren får alltid en gåta med sig in på scenen. Mm. Alltså det är någonting som man tycker är hemlighetsfullt äggande, en sensualitet, en erotisk utstrålning. Jag menar, det har naturligtvis väldigt mycket med sensualitet och erotik att göra. Det är ju ingen tvekan om det. Så. Det sägs i pjäsen Kung Lear, vilken skillnad på man och man. Dig tillhör kvinnogunst. Det har ni i alla fall gemensamt. Ja, det tillhör privatsfären, så det kan jag inte yttra mig om. Det låter härligt, tycker jag. Han är underbar. Hur känns det att höra sådana lovord? Ja, det är ju, ja, vad ska man, jag är lite överraskad, måste jag säga, så det är inte så lätt att men svara. Men det är en väldigt ömsesidig beundran. Och det är inte bara du, men alla skådisar, när man säger Ingmar Bergman så får de någon sorts nästan drogat uttryck i ögonen och så säger men vad är det som är så otroligt? Ja, jag tror att det med Bergman att ju större erfarenhet man har av vårt yrke, ju mer rutinerad man är, om man får säga så ju mer uppskattar man honom. Ju mer förstår man hans enorma professionella sätt att arbeta och hans intensitet, hans inspiration, hans ömhet för oss skådespelare. Och hans öra, han har ju ett enormt öra, han har absolut gehör skulle jag vilja säga. Öga och öra, man har ett 100% förtroende för honom när man arbetar, så man vågar ju ge sig på saker och ting och göra grejer som man vet att han ser och han kommer att rätta till det här om det är snett. Alltså. Man vågar göra saker till, man vågar hoppa i vattnet, alltså, även om det inte finns vatten i bassängen. Ja. Han får en att känna sig begåvad, har jag sagt någon gång, och fan vet om han inte rent av blir det. Men han skapar i alla fall lust omkring jobbet. Är det var när ni hade haft premiär. Efter allt det som har hänt tidigare då, så hur kändes det att vakna upp med de recensioner som
ni fick som jag var helt otroliga, framförallt du. Ja, det var en oerhörd lättnad. Det var väl det jag hade. Jag ville ju att den här premiären skulle äga rum, alltså det ville jag ju alltid, men alltså sen fick det gå hur det ville nästan. Man ville ju att det skulle gå bra naturligtvis. Var du nervös? Ja, det var jag faktiskt, nog mer än vanligt tror jag. Och ena sidan, och andra sidan så villade vi också allesammans en oerhörd trygghet i och med det att vi hade Bergman som spelade på orgeln så att säga. Mm. Den här som är en som liten orgelpipa en ja. Gång i Skåne. Hur började det egentligen? Varför blev det skådis? Som att din farfar var hästhandlare eller? Nej, han var lantbrukare och sysslade mycket med hästar. Ja, ja, det var jag gick ju i skolan och så hade jag en lärarinna i folkskolan som tyckte det att jag kanske inte alltid, vi kom mycket bra överens, men att jag kanske inte alltid följde med lektionerna på det sättet hon hade tänkt sig, utan jag spelade för gallerierna lite grann och så. Och då hade hon en god vän som heter Karl Nygren Kloster som hade en skola i Småland och på somrarna, och han var också lärare på Dramaten. Och dit skickade hon mig för att få en test på hennes idé om vad jag skulle syssla med. Och han tyckte att det var riktigt, jag skulle försöka, och så hamnade jag innanför hans kök i en liten vrå där jag låg och sov, och så diskade jag disken och så städade jag och så sprang jag ärenden och så var jag springpojke. Du här i Stockholm alltså? Nej, i Stockholm, jag visste för katten, jag visste. För att lära mig språket alltså, fick jag lektioner av honom, han var ju tal- och sångpedagog. Och så minns jag en gång när jag stannade min springpojkcykel utanför. På den tiden hette det Folkets hus, nu är det Stadsteatern. Var det efter din debut så att säga? Nej, det var... Jag hade inte gjort någon debut alls, utan jag skulle göra det. Jag hade jobbat med det där och så visste jag då att Aftonbladet hade fotograferat mig. Det var den här Vi som vill upp, ungdomsrevyn. Där hade jag anmält mig alltså, och kommit med där alltså, och så repeterade vi. Och så visste jag att nu skulle det vara någonting i tidning. Och då stannade jag min springfarscykel där och lyfte upp den på ställningen här och satte mig på sadeln. Och så på sista sidan på Aftonbladet så var det vi avbildade allesammans. Då stod det så här: Jarlkull, mycket